Sitting next to him there. How are you going? Oh, sit down, sir. Sto in mettere. Me lo secondo. Ska vi åka ner, slipper vi ta alla trappor, det är inte böket.
Ja. Kan du köpa en liten hallon till dig? Redan? Ja. På här. Nej, nu går vi och äter. Vi har inte bråttom. Jag borde kedja om. Ja. Nej. Väldigt. Ja. Nej, jag har ingen 10 kronor. Nu går vi här. Kom här. Nej, vi har ju bråttom här. Vi måste åka. Men jag kommer vara snabb. Nej, vi hinner inte nu antar. Nästa gång. Stänger du inte? Nej, stäng knappen. Ja, det där är öppna knappen. Ja. Ja, det där är också öppna knappen. Så det tar ju längre tid. Det finns bara två öppna knappar, inga stänger knappar. Oj. Ja. Och på motorvaxen så här. Den där är stängd. Tryck inte på den igen, den kommer aldrig iväg. Ja, de har gjort det, men det är... Har den hakat upp sig? Men står jag i vägen? Nej. Mm. Jo, det kanske jag gjorde. Mm. Kanske var det då. Ta ett bud där, pappa. Ja. Finns det till sjukhus? Det här, ja. Gör det. Pappa, kan vi gå och vara i lupet och äta? Mm, jag ska gå och äta här. Pappa, igår var fint. Igår var jag 8 nuggets. Ja, 8 nuggets. Det var 8 till, sen åt 4 till. Ja. Och det var 12 i natt. Här, ska vi smitta ut den här vägen då? Det är 11-12. Jag tror att jag ska vi handla lite frukt och ta med oss. Eller? Vad säger du? Vi tar det sen. Då kommer vi glömma bort det. Nej, jag tror vi glömmer bort det. Det går fort, som du säger. Ja. Det går fort, som du säger. Jag kommer ihåg.